namn är Mina Roberts och jag representerar IK Sävehof och Svenska damlandslaget i handboll. Jag är med i projektet Ge tillbaka och därmed stöttar aktionen som kommer att hållas i Elbo. Det är viktigt att alla engagerar sig i detta arbete för att stötta Sveriges ungdomar. Jag kan och vill vara med. Frågan är, tänker du?